Yes, Mom, yes. Correct, yes. Come on. Oh, yes. Correct. Boom, boom. Boom, boom, manal. Hadi. Du. Sen vatten. Vänta lite. Vi ska ordna din position här. Det är vatten. Idag är 13 fredag. Men det var så gammalt på engelska, superstitious beliefs. Jo, vi måste gå vidare på livet. Nam, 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 nam. Lucia också idag. Absolut.